Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångon upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hångon upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Ja. Häll på vatten och mig rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma jär. Sveten lackar, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångon upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu.